Välkomna till avsnitt 4 av VM-stugan med mig, Wille Viking, Anders Limpar och Nisse Sköldpadda som faktiskt kommer på besök idag. Sverige har vunnit premiären mot Sydkorea. Mexiko slog Tyskland. Hur är läget? Hur var det för känslor? Ja, känslan är att Sverige började väldigt, väldigt darrigt första 10 minuterna, första kvarten. Och det är med all rätt, det är bara VM-debutanter. Men sen kom de in i matchen. Jag tycker att de förde matchen. Samtidigt som Sydkorea drog sig tillbaka. Och jag tycker att den här 1-0-vinsten, den är väl förtjänt. Mm. Så att det är en bra start. Mm. Och nu... Ja, det var jäkligt skönt att vi fick se ett Sverige som dominerar en match för första gången. Ja. Det brukar ju se lite hackigt ut, men vi kanske vinner ändå. Men nu var det var ju verkligen väl förtjänt. Ja, det måste jag säga. Sverige var mycket bättre än Sydkorea. Sen var ju Sydkorea, de var ju riktigt svaga. Ja, de är mindre bra om man så får säga. Så att det är en bra start på VM. Ja, och sen att Mexiko slog Tyskland, tycker du det var bra eller dåligt? För Sveriges chanser. Ja, men det är svårt att säga om, men... Tyskland måste ju få en dipp någon gång i världshistorien. Mm. Alla de stora lagen har haft det, Argentina, Brasilien, Spanien. Nu kommer det säkert en dipp för Tyskland här. Vi får se om vi kan mäkna på dem. Mm. Vi hade ju klockrena tips till den matchen. Jag körde ju Sverige rak seger och du hade under 1,5 mål. Ja, man behöver inte vara någon hjärnforskare för att det skulle inte tro att det blir mycket mål i den matchen. Så att så här i efterhand kan man vara kaxig. Mm. Men jag spelade under 1,5 mål och den satt ju fint då. Sen sprack ju Nisse på, han hade ju rak Sydkorea-vinst. Ja. Så nu tog vi kapp lite på Nisse. Om vi bara är snabbt i ställningen så är det är du som leder nu. Ja. Du ligger plus 246 kronor. Yes. Nisse ligger plus 187 kronor. Och jag ligger plus ynka 49 kronor. Ja, men det har bara varit 4 spel till på. Får man säga att Nisse är mänsklig? Mm. Det är hans magkänsla. Okay, ja, precis. Men dagens avsnitt ska vi snacka upp Sverige-Tyskland. Som spelas imorgon, lördag. Ja, 4 dagar mellan match. Det är alldeles för lite tycker jag. Vad gör man nu under dagarna? Alltså det är väldigt lätta träningar. Mm. De som sitter på bänken och inte spelar så mycket, de har fulla träningar. De måste verkligen hålla igång för att om de ska komma in i matcherna. Annars är det bara rehab och lätta träningar. Mm. Träna på mycket fasta situationer gör vi svenskar. Så att det är det vi ska koncentrera oss på. Spelmässigt har vi ingen chans mot Tyskland, men det ska vara en straff eller en hörn eller något sånt där frispark. Så bara att Frankrike efter deras match körde de en träningsmatch mot Spartak Moskvas U19-lag. Det är fantastiskt att vi har olika kulturer. Ja. Jag tror inte att svenskarna skulle mäkta med och spela en match, utan där är bara rehab som gäller att ladda batterierna igen. Mm. Hur är det med nervositeten? Tror du den är värre eller bättre nu om vi jämför med premiären? Är mer nervösa nu, tror jag. Det är nog lika skulle jag tro. Alltså, nu har vi gjort premiären och det är nervöst i sig. Och vinna, det är ju jättebra självklart. Men nu möter man Tyskland där det är en till måste-match. Så det är klart att alla i ledarstaben och spelarna, de är nervösa. Det tror jag. Sen jag tror att alla har koll på hur Sveriges spelare det kommer vara mot Tyskland. Det kommer bli parkera bussen som mot Italien. Försöka få in en boll på fasta eller så. Men det är ett litet frågetecken kring om det blir Pontus Jansson eller Lindelöf. Ja. Jansson ersatte ju Lindelöf och gjorde en supermatch. Mm, så det är, vem tycker du ska få chansen? Nej, jag tycker Lindelöf ska spela. Det är den bästa backen vi har. Jag tycker han är bättre än Granqvist. Så att, det blir full start eller vad för oss. Mm. De har ju lite knackigt i Tyskland. De kommer ställa över lite spelare. Mm. Özil har ju fått jättekritik. Mm. Men de har många ersättare. Så att, det här är en riktig match att se fram emot. Mm. Sen har vi speltips till den här matchen som vanligt. Där jag kliver in på under ett mål i halvtid, första halvlek, så är det pengarna tillbaka om det blir ett mål till 1,84. Så lägger jag en 100-lapp där. Mm. Ja, du är som vanligt påläst, Wille. Ja. Det tycker jag om. Jag skäms lite grann. Jag kommer gå emot Sverige. Jag tror att Tyskland vinner och håller nollan. Och jag satsar 200 kronor på den till 2,15. Spela mot lite Sverige, men jag tror ändå vi går vidare. Som en liten hedge på ditt spel att Sverige går vidare. Yes. Ja, men vi har ju Mexiko kvar sen och de slår vi lätt. Ja. Men 2,15 på den här, att Tyskland vinner och håller nollan. Mm. Ja, vi får se. Sen har ju ett Nisse som vanligt, ett speltips. Som vi ska få se där.
Nissa tror på krysset i Tyskland-Sverige till 4,70. Han klev in tungt som vanligt, 250 kronor. Ja, men han har koll, det vet vi. Och ett kryss i den här matchen ligger ju nära till hans. Så att han kan mycket väl sätta det här spelet. Mm. Även fast jag vill ha ett kryss så sätter han det här, då rycker han i tävlingen. Ja, då rycker han. Sen har vi det här med riskfria kuponger också. Där jag missade tyvärr senast. Du missade din första. Ja, stämmer. Men nu är det dags för Nissa. Så därför gör jag som Granqvist. Tackla bort dig och skicka in Nissa i studion. Tjena Nissa. Du har inlett starkt i Stugan Cup. Med en ROI på 120% om jag minns rätt. Plus 200 kronor. Framförallt kanske efter ditt tips på Portugal-Spanien så slutade kryss som du satte. Och nu verkar du ha något mer på G. Som jag ser. Fan, måste kolla vad du har. En trippel med tre matcher med Kroatien att vinna mot Island. Det är Argentina att slå Nigeria. Och det är Frankrike att slå Danmark till 3,98. Känns jävligt bra. Den kan alla ni som tittar på avsnittet och går in på bettingstaden.se gå in och rygga helt riskfritt. Ni skapar ett konto hos Leo Vegas. Sätter 1000 kronor på det spelet så får ni pengarna tillbaka om spelet inte sitter. Ja. Tillbaka i studion. Yes. Det är ju trots allt midsommar idag. Midsommardagen imorgon. Sverige-Tyskland. Mm. Kan kännas lite deppigt om klivit på flaskan lite för hårt. Och Sverige inte skulle ta poäng. Nej, men åh. Men det är alltid skönt att ligga i en soffa och kolla på VM. Ja, det är ju tre matcher per dag så att, det är nog ingen fara. Nej, men för att rädda upp stämningen lite. Sen kommer vi på bettingstugan. Ha massa tävlingar. Kommer ha förhöjda odds och övriga erbjudanden. Speltips framförallt till Sverige-Tyskland och alla andra matcher på lördag. Så du vill bara spana in hemsidan. Ja, efter kampanjer. Mm, ja, allt möjligt. Mm. Så får vi önska alla en glad midsommar så jobbar vi in Sverige. Härligt. Ciao.